Hur känns det, Per? Det känns bra. Jag håller på att koppla in den här GPS-sändaren så folk kan följa mig på min hemsida vandringsturnén.se när jag går. Älskar du tekniska mockaduler? Ja. Speciellt de som måste bäras med ett mindre bilbatteri i en ryggsäck. Så använder jag inga papperskartor som jag aldrig har gjort förr, utan jag använder en padda då. Ska vi se. Så har jag den så här då. Så ser jag var jag ska gå. Är det för mörkt kanske? Ja, så här då. Så. Vi ser dig. Ja. Nej, men så då. Det är så jag gör för att veta hur jag ska gå. Så den ska jag använda mig av nu och ta mig igenom de norska fjordaporna. Vart ska du gå? Vilket håll blir det? Jag ska gå ditåt, österut, tror jag det är. Mot Östersund. Ni får ha en trevlig dag och fortfarande. Adios. Så ses vi. Hej, hej. Vägen har burit mig hela vägen ner in i en vik här. Som jag ska... Jag ska följa den, tänkte jag. Det hade ju varit helt fantastiskt. Även om det är lite krokiga vägar så slipper man gå upp för och ner för hela tiden som man gör annars. Jag tror att jag har tagit mig upp för den högsta backen för timmen. Förhoppningsvis är det bara nedförsbacke kvar tills målet ikväll. Ja, jag hade ju lite fel tidigare. Det var inte alls den sista uppförsbacken. Det var mina optimistiska förhoppningar. Vi går neråt igen nu och snart ska vi upp för. Farsan låter mig meddela att jag går i 5,83 km i timmen. Vilket är ju fantastiskt bra för att ha en sån här kuperad terräng och så här tidigt in i vandringen. Men jag känner mig mycket starkare idag än igår. Så det är ju bra. Det är ju ganska fint här. Det är ju det. Ja, spolingar. Jag tror jag har knatat kanske 12-13 kilometer i en bra takt. Mycket bättre än jag trodde. Jag känner mig piggare än vad jag gjorde igår. Och det är gött. Men det är dags för en paus. Jag har gått över 2 timmar, 2,5. Och då måste man ta en paus. Så är det. Här har vi lunchen. Quick lunch. Jättebra. Det är vad man får äta när man är vegetarian och i det förlovade pizzalandet Norge. Så lite vatten, kvick lunch och sen knallar vi iväg igen om en kvart. Det har ju gått bra. Det är bara jag som går. Jag är 8 kilometer från dit jag ungefär siktar på idag. Bagaren och Emil har faktiskt lyckats hitta en hytte där vi ska bo och göra våran livesändning ikväll. Vi livesänder ju alla konserter. Men jag tänkte på att slå ett slag så här nu under videobloggen för SOS Barnbyar. Jag gör den här vandringen till förmån för dem och deras arbete i Ukraina i en liten by som heter Brovary. Ukraina påminner väldigt mycket om Europa. Det är inte så långt, det är 100 mil till Ukraina från Stockholm. Lika långt som jag ska gå på den här vandringsdelen. Så släng in ett litet bidrag där på hemsidan som jag på något listigt sätt gör så att den syns här nu i bild. Gå in här, skriv en liten hälsning också till mig. Jag behöver hälsningar när man går så här själv. Varför står jag så här och pratar? Kan inte stå så här. Det fanns en tid då varenda satellit var gjord av damm och sten, men visste inget om ditt liv. Och jag tog mig ända hit, en lagom tyngd jag struntat i. Den kan aldrig få mig att vända om.
så jag seglar ensam. Hade gärna sett att du var med, men jag led aldrig, för härifrån såg man liran och Orion. Jag kunde fånga dem med hon. Här var ingenting svårt. Jag läste dina brev och vad du skrev värmde, men ändå min kurs var redan given. Det fanns ingenstans att gå. Jag hade sagt mina hejdå. Jag såg en lampa någonstans på planeten. Ja, vi har avslutat våran första livekonsert bara för nätpubliken. Och vi börjar komma in i det här med vandringsturné, eller hur Emil? Ja, jag spelar med stå bra. Världen utanför känns så långt borta. Det är schysst. Olle. Ja, jag ser att Lundqvist har blivit nominerad i Heart Trophy. Tack vare datorer så kan vi hålla kontakt med omvärlden. Men vi börjar kliva in i den här bubblan som är vandringsturné. Och varje kväll mellan cirkus sådär klockan 10 och 2 på morgonen så klipper jag videoblogg och tankar upp den på internet, så ni ser vad vi har för oss. Och det är det jag ska göra nu. Så stort tack för idag. Så ses vi imorgon igen. Livesändning klockan 8. Och videoblogg någon gång på natten. Här var ingenting svårt. Och jag läste dina brev om vad du skrev värmde, men ändå min kurs var redan given. Det fanns ingenstans att gå. Jag hade sagt mina hej.